Och de har nu 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet, galopp innan bilen släppte tre BU Winner till ledningen. Shut up and dance. Vi har två Bowling Deluxe som snabbstartar. Ett Nine Points Lover följer som andra, som tredje fem Oryx Håleryd. Bakom där finns fyra Shut up and dance. Avslutar det gör Vikens Brummer. Stor lucka till en galopperande BU Winner. Diskvalificering nummer tre, BU Winner, Emilia Leo. Ut på långsidan har vi med Bowling Deluxe upp till passering 500 meter. Kommer dit, öppnar halvarvet där på en 11,5. Nine Points Lover följer som andra, som tredje fem Oryx Håleryd. Där har vi också Shut Up and Dance nummer 4. Avslutar gör 6 Vikens Brummer. Med 1400 meter hem fortfarande Bowling Deluxe, en längd till godo till Nine Points Lover. Som tredje efter några meter finns Oryx Håleryd, som i sin tur följs av Shut Up and Dance, Vikens Brummer. 1000 meter, dit är vi på väg med Bowling Deluxe. Angela Eriksson kommer dit, öppnar varvet på en 15,4. Eileen Berg Almos Nine Points Lover följer som andra. Där finns Lena Fritz på Oryx Håleryd. Tamara Skutnab, Shut Up and Dance, lucka till Mikaela Fransson på Vikens Brummer. När vi nu strax har det med 800 meter hem. Två hästar där framme. Leder gör Bowling Deluxe. Nine Points Lover är där bakom. Närmar sig som tredje Oryx Håleryd. Shut Up and Dance som fjärde. Vikens Brummer följer som femte. 1500 meter där på en 15,6. Då närmar vi oss slutsvängen. Ut då i andra spår Nine Points Lover provar att attackera ledande Bowling Deluxe, om tredje Oryx Håleryd. Vi går in i slutsvängen, nu är de sida vid sida, släpper handskarna med 400 meter till mål. Invändigt Bowling Deluxe, Nine Points Lover med där bakom Oryx Håleryd. Vi har dem nu med upploppet kvar. Vi har invändigt med Bowling Deluxe. Nine Points Lover tar över nu när upploppet börjar. Vi har där som andra en invändigt Bowling Deluxe. Oryx Håleryd är den uppe som andra, men i ensamt majestät Eileen Berg Almos sitter lugn i botten. Nine Points Lover vinner för 5 och 2. 1:15,3. Ja, medan vi väntar med Eileen så kanske vi kan få prata med, det är ju skötarna som får blommor numera på stallbacken. Kom hit så får du presentera det. Jag heter Håkon Magnus Kristiansen, är från Norge. Ja, och har ni, reser ni med hästen hit eller står hästen i Sverige? Nej, vi reste i morse. Drog in hit i morse. Ja, och det är en liten bit. Ja, det är 45 mil. Ja, men det är ju kul att ni hälsar på oss. Montén passar bra och även Sörken naturligtvis, men det var en mäktig uppvisning ikväll. Ja, väldigt god i Monté. Och så det är ju min bonusdotter som rider, så det är ju extra grej. Blir en lätt resa hem eller ligger ni kvar eller? Jag ligger till morgon. Det var väldigt vanskligt att föra ifrån Norge. Så. Kul att ni hittar hit och välkomna åter. Ja, jag får ge en skryt till banemannskapet. Fantastisk bana. Kul att höra, det är de värd. Ja. Eileen, kom hit för att prata med dig lite grann. Ja, var du nöjd med att dra på lite hästen framför? Ja, det är helt perfekt för min häst. Han tycker inte om att göra för mycket själv. Så när han fick lite draghjälp där så gick han undan jättelätt på upploppet sen. Ja, 300 meter kvar, då gjorde du slag i saken. Ja, han är så stark så han tål att gå lite i spåret till slut. Så nej, han gick i mål med alla krafter idag. Hur ser vardagen ut för dig? Jag jobbar fortfarande hos Jörgen Westholm och pluggar lite till ekviterapeut på sidan av. Så nej, det är lite blandat. Blir kvar i Sverige eller flyttar hem till Norge? Nej, som det är nu så blir jag nog kvar i Sverige. Kul att höra och stort grattis. Tack så mycket.